Ja, nu står jag här med mina kallsådda tomater och jag ska faktiskt plantera om dem nu. Om du inte har sett den videon där jag kallsår mina tomater så länkar jag den i beskrivningen till den här videon så kan du titta på den senare. Eller om du vill gå och titta på den nu och så titta på den här senare. Det gör du som du vill. Det här med kallsådd av tomater, det är någonting som jag provade på förra året men det blev inte så bra resultat och anledningen till det var att jag sådde den ganska så tidigt. Jag började så den i början av april och nu har jag sått den i mitten av april där köldknäppen precis har varit innan jag sår den och då har den faktiskt klarat sig mycket mycket bättre. Jag har fått ett jättebra resultat. Det jag också har gjort är att jag har sått dem i en kruka istället, flera plantor i samma kruka istället för att så dem en och en i ett pluggbrätte. Och jag har också skyddat dem lite grann med ett lock och en duk som jag visar här, som då jag inte hade förra året. Så det kan också ha varit en anledning till att det har gått så bra med just de här plantorna. Men nu är vi i mitten av maj och jag behöver separera de här just för att de ska ha tid på sig att växa till sig. Jag brukar plantera ut i månadsskiftet maj-juni, men det här kommer bli en lite senare utplantering just för att de är så små fortfarande då. Men så här har de hunnit se ut nu då. Och det som händer är ju att de blir lite långa här i stammen för att de tävlar ju med solljuset här i toppen. Men du ser ju så gröna och fina de är. De är inte alls gängliga. De är till och med lite mörka på stammen och det kan de bli när antingen så kan det vara sorten som är mörk, men det kan också vara så att de har blivit utsatta för lite köld och då kan de bli lite lila. Det kan man också se på bladen, men det gör man inte på den här. Just den här är en sibirisk, antar jag, sibirski malachit eller någonting sånt heter den. Jag har inte provat att odla den tidigare. Då så gör jag helt enkelt så att jag ska separera de här nu då. Så jag ska visa dig hur jag gör. Det här med yta och plats är ju alltid det som är problemet när man odlar, för att man odlar ju så himla mycket. Så det här är ju ett bra sätt att få upp många tomatplantor på en liten plats i början i alla fall. Det blir ju krisigare sen i slutet. Nu är den här jordklumpen ganska torr, annars skulle de här ha trillat isär ifrån varandra och det gör man som man vill, vad man tycker är, fungerar bäst. Men det jag gör är helt enkelt bara att jag bryter isär jorden så att jag får med en rotklump här. Så här ser den ut nu då. Så det är ganska mycket rötter på den här. Och nu när jag planterar den i den nya krukan så försöker jag få jorden ända upp hit, upp till de här bladen. Jag begraver hela den här stammen i jord och anledningen till det är ju att jag vill inte att den ska vara så gänglig och hålla på och flippfloppa här, utan sätter jag ner den så blir den mycket stadigare. Men också för att det kommer ju komma rötter på stammen sen om jag begraver den. Så då är det också en fördel då att det blir fler rötter på stammen. Och så har jag en kruka och så gör jag ett hål med fingret bara och så pluttar jag ner själva plantan här i. Så ser den ut så här. Och det här har jag ju ett helt gäng då med plantor som jag ska göra detta med. Och jag är inte särskilt försiktig när jag hanterar de här. Jag vet att de tål ganska mycket. Tomater är inte så känsliga tycker inte jag när man håller på och planterar om dem. De klarar sig. Och man kan till och med råka liksom bryta av själva jordklumpen och sätta ner själva den här toppen i en kruka och ändå få den att rota sig och klara sig. Så att de är tåliga de här plantorna. Någonting som bekymrar och oroar mig lite grann, det är på några av de här krukorna. Jag misstänker att det är pyralidskador, men jag tänker att jag ska plantera om dem ändå och se vad som händer. För det skulle kunna vara så att det är lite pyralid i den här jorden. Nu har jag ett annat märke på den här jorden som jag använder nu vid omplanteringen. Vi får se om det gör någon skillnad, men samtidigt så är det ju så att det är inte alls alla av de här tomatplantorna som har de här skadorna, utan det är några få krukor. Så jag är lite osäker, men så här ser de ut i toppen. Så de är liksom lite krullade kan man säga. Och det skulle ju då vara ett typiskt tecken på pyralidskador.
Det kan ju hända att när jag nu planterar om dem så blir de liksom fina igen, för att då får de inte det här växtgiftet, eller så är det så att de här är helt körda. Men vi får avvakta och se helt enkelt. Jag följer upp dig om det, och jag tänker att jag gör det antagligen på Instagram. Det är ju där jag uppdaterar mest. Här har jag en bild på en tomat som jag hade kallsått förra året då. Och det här är 23 maj, så att jag är ju lite sen i år. Men det beror ju just på att jag sådde det 2 veckor senare. Men jag tror att de kommer att komma i kapp. Jag ska visa dig hur det såg ut när jag planterade ute. Så här små var de när jag planterade ut dem alltså. Och det gjorde jag den 7 juni. Och det var inga bekymmer med att få skörd på dessa tomater ändå. Så att ta det lugnt, ha is i magen. Man måste inte snabba på det här med att driva upp plantorna. Om det nu inte är så att man är ute efter en väldigt tidig skörd, då är det ju helt annorlunda. Men om man ser på skörden som helhet, så tycker jag inte att man behöver stressa med att så tomaterna för tidigt. Om du vill se mer ifrån mig så är det bara att titta på den här spellistan om tomater som jag länkar här bredvid. Och där har du den här kallsådden både från förra året och nu i år. Så kan du få lite mer information om hur jag tänker och resonerar kring det.